Är du igång? Ja, det är vi. Bra. Kolla här, Frasse. Vad fint det såg ut här. Ja du, Åke, nu är vi äntligen tillbaka i... Och vi har pengar. Nu är vi i mitt avsnitt av A Way Out med Åke. Ja. Och pengar har vi också. Mm. Kolla här då. Det är ju stort. Är det hon som har alla vapen? Den vet vad hon har i bakfickan. Leo. You good? I'm good. Who's this guy? Don't worry, he's with me. Oh, he's with you. Yeah. Ja, jag är med dig. I'm Vincent. Oh, hello Vincent. How nice to meet you. Ja, detsamma. You're a fucking idiot. What? Why don't you bring your whole family next time? I'm out. Hey, what's wrong with you? What's wrong with me? What the fuck is wrong with you? You think I'm vending ice cream here? Listen, I told you, I don't do business with strangers. And this guy, he looks like a stranger to me. Do you have a problem with me? Yeah, I got a problem with you. You have a problem with me? Intervin tror jag, va? Eller, ska vi inte handla? Vi tar ditt sätt. Ditt sätt. Ja, jag tycker det låter rimligt. Ja. Handligt. Here you go. Ja, mig fan, bråkar väl inte med. Fan, du är ju en hårding, Frasse. Mm. Who the hell is this guy? Skulle bara veta. Oj, oj. Let's just get those guns and we'll be out of here in no time, okay? Säg som det, jag jobbar på banken. Okay, Jasmine. Ja. Nu ska vi få hagelbrakar och grejer. Oj, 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 titta. Hur visste du det? Kolla, M416. Mm. Ingen karbiner direkt. Nu ska vi se, choose and try weapon, nu ska vi se. Vilken ska jag välja då? Ska jag se här. K-pist. Jag tror att jag testar den där. Testar jag. Hello baby. M16 den. Ja. Ja. Nu ska vi se. Ja, man kan prova vapen. Vad roligt. Ja. Det är min tur. Ska du ta snipergeväret kanske? The M14. Just det. Packs quite a punch from all ranges. Ja. Any good place for target practice around here? Det är min grej. Try shooting at those empty houses. That should do the trick. Good idea. Let's see what kind of damage this bad boy can do. Eller vänta, jag ska nog plocka upp den. Och hur ska vi ge oss iväg då? Ja, vi måste hoppa in i vår bil. Mm. Ta vapnet så hoppar vi in i bilen. Hey Leo, gotta shoot this. Oh, hej. You ready to go? Okej, okay, give me a minute. I want to make sure I have the right weapon. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu drar vi. Nu drar vi. Mm. Nu har vi bössorna. Vi är som Ron och Ragge, vi två. Eller hur? Ja. Så. Vad är det där för bil hon har? Du, det där ser ut som en Ford Crown Victoria 1955 kanske. Eller 50. Jag vet. Fel årgång tycker du då? Ja, inte bra. Ätta bra. Du, är vi på jakt efter Vincent nu? Det är vi va? Ja, Vincent. Men det är jag. Eller vad heter han? Harvey. Harvey menar jag förstås, Harvey. Ja, han vill ju åt båda. Ja. Vi har en gås att plocka med den där jävla. Titta, men nu är det hon den här. Nu ska hon göra någonting. Så. Tror att hon kommer att ange oss nu, eller? Är hon något att lita på? Det vet man vi inte. Vi får se här. Får se här. Hey, it's me. I got some information about Leo. Uh-oh. Okay, you know where he is? I just met him. Give me his location. Sure, but it's gonna cost. Don't worry about that. Just tell me where he is. Mm. Got it. Good job. Ja, det var just det, ja. Talk to you later. Det var just det.
What's up? I found him. Good. Make sure we put our best guy on this. I want him dead. You got it? Yes, boss. Fast vi kallar honom för Harry. Mm. Harry. Det blir bra grejer. Mm. Ja, då blev vi angivna där. Det var inte så bra. Oj, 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 oj. Vi är på rymmen. Första sidan i City Headline. Stora rubriken. Ja. Oj. Oj, var det där din fru eller? Ja, nu ska min fru få barn. Oj, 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 oj. Varför är du inte där och hjälper henne för då? Hålla på och råna banken. Ja, det är mycket nu vet du. Ja, det är körigt nu va? Ja. My name is Carol Moretti. I'm pregnant. And I think I'm going into labor. And I'm all alone. Please send an ambulance. Hur ska detta gå? Ja, oj, vad spännande. Oj. Där du frass. Mm. Meanwhile, in another part of the city. Hey, can you stop by that phone booth over there? Are you sure you can get us a plane? I sure hope so. Yeah, me too, man. I don't want to walk to Mexico. The calm before the storm. Mm. Det är lite av din personlighet. Ja, så är det faktiskt. East River, det var fint namn. Well, there's your phone. Yep. I'll look around. Make sure to get that plane. Vet du här, vad ska jag göra? Ska jag spela en King of Vimsa lite här? Här sitter en lirare, jag går och snackar med honom. Bara så du vet, medans det gör de här ensaksakerna så kan ju Jesus, du göra andra saker. Ja. What do you want, man? Just leave me alone. Ritta en kompis. Nej, vi måste ta växeln här. Lugn. Jag måste snacka med honom. You know, over there. What? Vietnam? Yeah. Was it as bad as they say? It's worse. Han har ju pengar i sin hatt där, vet. Please don't get me started. I won't. Okay. I don't want to be with you anymore. Come on. Tell her she's making a big mistake breaking up with me. Gör absolut ingen bra idé. Nej. Is she making a mistake? Nu måste vi få tag i pengar här. Making a big mistake? Yes, of course she is. No, you slept with my best friend. Ugh. Is that true? Oj då. Yes, but it was a long time ago. It was terrible. I mean, she was frigid. Sorry, you're on your own. Oh, thanks a lot. Men du, vi byter folk då. Om du går till jobben och så går jag till de här. Får vi se om det funkar. Nej, det funkar inte. Dock finns det en massa saker här borta. Jag kollade. Här var något. Vänta, här var något. Jag sätter mig på bänken här. Sätt att ta nöd, du. Okej. Okay. Are you okay? Sitta här för? War, man. Där, get change. Ja, nu, det var du som skulle ha pratat med honom. Really fuck me up. War can do that. Sure can. But I saw you flirting. You surfed? Dock, det finns ju olika alternativ på det. What the hell do you know about it? Yeah, I do mind. Just like your girlfriend did when you were flirting. Look, with another girl. I need some change. At least someone. How about a dime for a dollar? Sorry. I'm not the one. Whatever, man. Fine. Vid levasten. Thank you. I'm really really sorry. Hey, man, you got a dime for a dollar? Men kolla från Tomkoll. Ja, jag ska göra det. Jag vill bara se vad som fanns där borta först. Och här är en liten lirare. Oj. It's a nice night, right? Här är hon. It sure is. Vad är det här? This kolla här. Is not what it looks like. Just be careful. There's a lot of people around. So? I'm not doing anything wrong. Look, I have a few burglar tips. If you want them. No, I don't need any. All right, then. Good luck. Okay. Just haven't been buying any cigarettes, that's all. Well, are you gonna buy something or what? Okay. They're going to rock me. This bike has seen better days. If you're okay.
At least the bell works. Amen. Är du iväg och undersöka grejen nu? Men gå och ring nu istället. Jag ska det. Jag vill bara kolla läget. Ja, det var lampor. Jag trodde det var alternativ vart det. Ja, ja. Det är som i den här filmen mannen som slutade röka. Ja. Då säger ju en man så där mitt uppe i saken bara, du, har du röka? Vad sa hon som höll på med bräckjärnet här då? Ja, hon sa väl att det var lite körigt och så. Well, hello there, handsome. You're talking to a married man. Just my luck. Nice to see someone who's passionate about their work. What do you mean? I'm not working. You're not? No, I'm just hanging out. All right then. I'll leave you alone. Yeah, I'm fine. Good luck thanks. With the hanging out. Look. Thanks. I need to fly somewhere. Vem ringer jag? Tomorrow. Jag vet inte. Can you make that work? Okay, great. What? Var får du reda på att hon har åkt in? Det är väl min fru jag pratade med. Ja. Nej, det är någon annan. Okej. Okay. Okej, okay, thanks. Oj, det var spännande. Okej, okay, okej, okay, okay. Tack så mycket. Ja, det... Nu måste du dra dit först. Stora tiden. Ja. Ja, I did. But I need to go. What are you talking about? You okay? I'm fine. But I need to be somewhere else right now. Hey, you can't just walk away. I'm not walking away. But something happened and I need to be there. All right? Vincent. Mm-hmm. I'm too far to back down now. You need to talk to me. Tell me what's going on in your head. Talk to me. You can't talk about it. Uh-oh. Kommer polisen nu eller? Åh, oh, det är hitmannen. Uh-oh. Får se. Nu blir det allvar. Shit, vem är det? Det är Gene Simmons från Kiss, tror jag. Jaha. Okej. Fine. It's my wife. She's... Oh, shit! We're gonna get out of here! Oj. Får springa. Ping, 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 ping. Shit! The guns are in the car! There's no time for that! We have to go! Come on! Yeah! Vad ska vi ta vägen då? Jag vet inte. Leo! Hold on! I'll help you barricade the door! Ja. This should buy some time. We gotta get out of here. I know. Okej, okay. Hur fan ska vi ta oss ut då? Up there, the vent. I see it. Fan, Tobias. Vad fan är jag där? Jag springer upp här. Get up there and I'll push her across. Okej, okay. Jag väntar på att den där kommer. En liten båt här. Ja. Så, tillbaks. Ja. Bra. Vad ska jag göra då? Vänta, snöret här förstås. Kom hit, I'll lift you up. Är det snöret? Är du med? Ja, jag är med. Bra, bra fångat kompis. Bra, bra fångat kompis. Jag kan alltid lita på dig. Kom hit, titta här, vänta. Men jag kommer och hjälp till då. Ja, men jag gör ju det. Killa nu då. Så. Och nu ska jag krypa upp i gumpen på det. Titta, det där klarade du jättebra, Frasse. Det går ju. Men inte färdigt det är väl den, vet du. Vänta, push. Come on. We need to move this. Vänta lite. Du tryck på E och sen... Ja, och sen höger D. Det är klart det är det. Kul. Den kul, kul! Den där måste ju över hela vägen i kort, eller hur? Mm. Så, nu sticker vi. Jag tar kontroll på plattformen. Och... Vad ska man göra nu då?
vad stod det att du skulle göra där? Kontrollera plattformen. Jag kan inte göra så mycket mer. Nej. Nej, jävlar. Ja, ja. På till igen. På till igen. Ja. Ja. Nu ska vi se. Först så greppar vi den här. Kom igen. Jo. Det här är ju spännande, Franske. Hur ska det gå? Mm. Det undrar jag också. Så. Och så höger, va? Titta, så ser du. Bra. Här ska du se det. Mm. Du, hur mycket skott har den i den där jävla pistolen egentligen? Kan du pilla med någonting med den där? Ja, jag ska kolla här, får vi se. Vänta, vänta, vänta. Ställ dig bakom plattformen. Nej, nej, nej. Nästa plattform. Förbi mig. Ja. Där, och så, jag puttar den nu. Gå framåt. Jaha, nu. Det där såg vi inte först. Nej. Fortsätt framåt. Fortsätt framåt. Ja, ja. Då, jag ser. Jag låter den gå nu hela tiden här. Mm. Nu jävlar. Jag kommer. Hjälp mig! Hjälp mig! Jävlar. Aj, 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 aj. Vad du på? Nu tar jag. Nu fixar jag honom. Let him go, you son of a bitch! Tapp. Kom igen. Gör det. Så, där tog han slut. Hej då. Hej då, vi ses. Fan, vad spännande det var idag, Franske. Oh, ja. Oh. Var det här en bier vi var inne på, eller? Och det ser ut som det. Undrar om det går en bra film. Look, I don't know what's going on with you, but we need to finish what we started. Harvey's gonna keep sending guys like this. Yeah, I know. Do you? Then why the hell did you want to leave all of a sudden? It's my wife. She's in the hospital. What's the problem? We just had a baby. That's great news. Congrats, man. Sure, it's great. Thanks. You don't seem too happy about it. Oj, oj. Det kanske inte är han som är pappa. Trust me, I'm happy. Det tror jag att det. It's really complicated between me and my wife. Look, complicated or not, you gotta go see your kid. Whatever's going on between you two, it's still your kid. I know, you're right. Of course I am. You know I am. Yeah. Look, you got us that plane, didn't you? Nu var det sån här gompis-snack. Here's what we're gonna do. We're gonna go to the hospital. You're gonna see your kid, and then we go get that plane. Just det. Så gör vi. You with me? Yeah. Det blir skitbra, tycker jag. Så gör vi. I'm with you. Ja. Vincent, I need to trust you on this one. You can trust me. All right then. Let's go. Lita bara på allt. Lita alltid på det, vet du. Det är bra, Frasse. Tack ska du ha. Det kan ju visa sig lite farligt, men... Du, det här var ett spännande avsnitt också, Frasse, eller hur? Ja, det var riktigt bra. Både. Ja. Ja. Men du, nu ska vi se. Nu ska vi alltså åka hälsa. Ja, just det, nu är det den här. Ja, precis. Yeah. Men du, Frasse, då säger vi väl tack så länge då. Vi säger tack så mycket för den här gången. Ja, så syns vi snart igen. Ett nytt avsnitt av A Way Out. Jag säger så här, vi återkommer. Absolut, det gör vi. Hej då! Hej då! Anyway, it's a great thing watching your kid grow up. Yeah.